bliv lite nervös i början. Han började han breakade mig direkt i första gamet, men sen jag slappnade av lite och det var ändå 6-4. Jag tyckte jag spelade inte så bra i viktiga läger. Men han visade att han är 75 i världen, han har bättre erfarenhet än mig, för han har spelat mycket mer matcher på den här nivån än mig. Men jag tyckte ändå att jag gjorde inte... Med allt runt omkring så det var inte så dåligt, kan jag säga, men tyvärr jag förlorade matchen. Vad var din gameplan för att vinna det här? Att spela på hans forehand, hans backhand är mycket bättre. Jag visste den här grejen, för jag mötte honom en gång i Turkiet 2,5 år sedan. Men kan jag säga, det var som jag sa, det var upp och ner, reservade inte så bra. Och han var bättre än mig i de här viktiga lägen. Jag hade 1-0 i andra och 30-0 med break, så sen gjorde jag 2 dåliga game. Mm. Man måste liksom spela varje game med bra fokus, kan man säga. I de här 10 titlarna du har tagit, är du nöjd där eller går du på fler? Nej, jag är nöjd med 10 titlar. Jag kommer inte spela futures mer. Det blir bara, som jag sa, det blir bara challenger och ATP-tävlingar.